Nordic Harvests bevakning under Computex 2014 presenteras av NetOnNet och Corsair. Asus har inte helt oväntat lanserat en uppföljare till deras populära Mini-ITX gaming-moderkort Impact. Maximus 7 Impact som vi har plockat upp här på deras presskonferens. Det här är ett moderkort som använder sig av Intels Z97 styrkrets, ganska väntat. Man kör ju då med deras nya Haswell-processorer och tanken är att uppgradera den här modellen lite här och var. Det man har gjort som är mest noterbart är att man har bytt design på det här lilla Razer-kortet här där du har Wi-Fi och M2-kontakt. Så att numera så kör den här över PCI Express 4-banorna istället då för SATA, vilket gör det möjligt att använda den här nya generationens snabbare SATA, eller förlåt, SSD-enheter. Och där anledningen till att det här moderkortet är lite försenat är faktiskt att man försöker få in nu PCI Express Gen 3 så att du då ska kunna få maximal bandbredd till de här enheterna. Och det är någonting man, fingers crossed som man sa, hoppas ha klart till augusti när det här moderkortet väntas finnas i handeln. En annan sak som är en större uppgradering då från förra modellen, det är ljudkortet som sitter här som man har uppgraderat med bättre kretsar. Man har även flyttat runt lite komponenter på det här lilla moderkortet. Man har flyttat upp LN2-switchen och två 4-pins fläktplatser till ett separat kort här som man kan plocka av så här lite fint om jag sådär. Så att man kan plocka ur det när man sätter på en kylare, sätta på sina fläktar och på ett enklare sätt då få ner de här grejerna när du väl satt på kylaren så att det ska bli lättare att installera dina fläktar och så vidare. Så att det är då tanken Asus har med det här moderkortet, att det bygger vidare på det man gjorde då med förra Impact-modellen men med den nya styrkretsen och lite större uppgraderingar här för SSD:er och liknande. Prislappen kommer att ligga på ungefär samma som Impact ligger idag och lansering som sagt var i augusti.